God morgon allihopa och välkomna till morgongänget här på Riks. Idag har jag med mig Rickard, Dick, Dino och jag heter Monica. Och jag tänkte att vi skulle börja juni månaden och denna torsdag med lite positiv energi. Så idag har jag med mig kontorsvalpen som är jättesöt. Dino heter han. Han är 10 veckor gammal. Lite otålig. Han ska bli mycket större, misstänker jag. Ja, han kommer bli jättestor. Ja. Ge lite godis. Tur inte min. Oj, du är så söt. Nu kan vi släppa ner. Vinka till kameran. Hej. Ja, nu kan du komma ner för vi ska presentera nyheter. Så där. Men jag kanske kan prata. Slut på hundnytt. Ja, precis. Vi hoppar till första nyheten, tänker jag. Men han gillar min kjol. Okej. Ja, vidare i vision. Mm. Men den lyckliga tiden för treorna, alltså studenten, har börjat nu. Ja, Joakim Lamotte besökte ett traditionellt studentfirande i Göteborg. Jag tänker att vi ska titta på ett klipp. Vilka flaggor ni har? BG motherfucking Kurdistan, fuck Sweden! Jag ska stoppa! Palestina! Jag bara undrar varför ni inte har den svenska flaggan? Är du rasist eller? Nej, jag bara undrar. Varför vill du bara vara med? Nej, jag går ut och frågar folk. Sverige, vi bor i Sverige. Ja. Och därför vill vi inte hylla Sverige. Varför har ni inte svenska flaggan då? För att jag är därifrån. Är du inte från Sverige då? Är du rasist eller? Jag är rasist. Får man skjuta raketer nu? Nej. Vad var din fråga? Varför ni tar en svensk flagga? Men varför ska vi ha svensk flagga då? Ja, fyrverkerier, smällare och fuck Sweden. Det är tacken för att vi betalar hela hennes utbildning, vi skattebetalare. Det är tacken det. Precis, vilket firande. Så traditionellt studentfirande, eller hur? Det, och mer sånt vill 7-8 partier ha i Sverige. Mm. Ja, men om man tror att Sverige inte har förändrats eller Sverige har alltid varit mångkulturellt så kan ni googla på studentexamen 1960 till exempel. Mm. Det är bara att prova och ska vi se vad vi får upp för bilder. Precis. Sverige har varit ett väldigt homogent land och naturligtvis var det omöjligt i princip med tanke på liksom det är globalisering och migrationer, men det här har ju gått lite för långt kan man ju tycka. Och det syns ju just vid studentfirandet som av någon anledning har blivit för invandrare den tid på året då man firar sitt ursprung. Det är det de gör nu för tiden. Det är sina flaggor. Svenska ungdomar får inte fira sitt ursprung utan de ska skämmas över den svenska flaggan. De ska skämmas och springa och gömma sig som råttor i sitt eget land. Jag tycker det är fruktansvärt. Men det är ju den politiska kulturen som har skapat det här. Man säger det finns ingen svensk kultur. Varför ska man då vifta med svenska flaggor när man tar studenten om det inte finns någon svensk kultur? Som 7-8 partier har sagt under lång tid. Nej, men svensk kultur är ju öppenhet. Det är öppenhet, det är det som är svensk kultur. Ja, men öppenhet, i så fall betyder det att svensk kultur är bara en plattform där alla andra kulturer ska leka. Ja, visst. Mm, och då finns det ingen svensk kultur. Nej. Vad pratar palestinierna? Är det arabiska eller vad är det? Det är det som ska pratas i Sverige. Alltså, Rapport Aktuellt och SVTs programledare kommer snart att prata arabiska för att de har en kultur. Har en kultur, de har ett språk, de har en tradition. I och för sig väldigt våldsam och kvinnofientlig. Man stenar kvinnor, man beter sig. Men det är inkluderande. Ja, just det ska vi vara öppna för och inkluderande mot. Men vår egen kultur, vi har alltså 200 år av en otrolig utveckling från ett fattigt land i världens utkant, höll jag på att säga, som har jobbat stenhårt för de tidigare generationerna för att göra det bättre för sina barn och barnbarn. De har slitit skithårt och man har levt i fattigdom och smuts och skit och elände och byggt upp det här samhället, skapat tillväxt, välstånd, företag med enorma världsledande idéer, industrialiserat, skapat välstånd, skapat välfärdssystem på detta som gör att vi har en trygghet och en, eller haft i alla fall en trygghet både ekonomiskt och vi har inte blivit
särskilt utsatta för våld på gator och torg tidigare. Allt det där ska man nu bara sopa iväg och göra Sverige till ett Mellanöstern där man skjuter varandra på gatorna. Vi hade ju eldstrid här om dagen ju. Där en sköts ihjäl och den andra blev då svårad och är nu då misstänkt för mord på den andra. Mm. Alltså, varför vill man ha det så? Varför vill man kassera allt det tidigare generationer har byggt upp i Sverige? För att det har funnits en dominerande känsla och tanke i Sverige och västvärlden att, att vi exkluderar och håller på vårt ursprung och vår identitet är en orättfärdig handling. Det är moraliskt orättfärdigt. Varför är det okej för de andra? Varför ska palestinier få hålla på med det här? Kurder? Jag kan svara. Ja. För att man förväntar sig mycket mindre av dem än av oss själva. Man ser inte dem som lika högt utvecklade. Och det är det som är... Och då klappar man dem på huvudet. Ni får ha era små ursprung. Och det är så fint med era kulturer. Och vi är så storsinta så att vi kan låta er finnas i vår kultur. Vi är inte lika mycket palestinier som ni är, men ni är lika mycket svenskar som vi är. Ja, just det. Det är ungefär så man tänker. Det är så absurd. Och sen till slut så sitter man där och har man ingenting kvar. Svaret blir just det som kom här. Fuck Sweden. Ja. Det är exakt det svar man får då om man är så självutplånande. Ja. För jag anser att nationalism är självbevarelsedrift. Ja. Om man inte håller på sin egen nation, då blir man överkörd. Och det ser vi ju här. De här studenterna, och vad tror ni de kommer att göra? Kommer de att vara lojala mot Sverige? Nej. Men det... Alltså, och vad kommer hända med svenska skattebetalare som pumpar in, vad är det, 1200 miljarder varje år i statskassan som de ska använda? Varför då? Varför ska vi betala skatt om vi som svar får det här? Det är sen en annan aspekt som jag tycker jag inte kan låta bli att tänka på när jag ser de här firandena. Dels vi pratar om hur illa Sverige har farit av den massinvandringen och svenskarna. Och det har ju varit ett övergrepp, det är ingen snack om det. Men de också. De bor i Sverige, men de säger fuck Sweden. Mm. Så vet jag inte hur mycket det betyder här. Men i alla fall det är en känsla. De bor i ett land där de inte vill bo. Uppenbarligen. Ändå bor de här. Ja, varför då? Därför att vi betalar dem! Ja, men för att vi försörjer dem! Ja, inte bara, men det är för att vi har tagit hit dem. För att vi är liksom i vårt behov av att bevisa att vi är så snälla och goda och öppensinniga, det där som jag pratade om förut, så har man behövt de här människorna. Och nu växer deras barn upp här utan att känna sig hemma någonstans. Mm. För de kan ju inte flytta till Palestina eller någon annanstans. En del av dem kanske kan bero på varifrån man kommer. Men, om man har den och sen så bor man i Sverige där man inte känner sig hemma. Och där man kanske känns det till viss del förkastad. Hur ska det gå för de här kidsen? Ja, precis. Jag säger inte att du tycker synd om dem, men det är faktiskt så. Ja, de är ju också offer här. Jo, det håller jag med om. De är också offer det är därför jag säger 7-8 partier, för det är den svenska statsledningen som är ansvarig för att de kommer till den positionen där de säger fuck you. Skulle skolorna etablera lite mer att man ska tycka om Sverige, vara stolt över Sverige. Det kan man ju inte påtvinga folk. Nej, men problemet är att det sprids ju så mycket just det här med mångkultur. Att vi ska släppa in kulturer, att svensk kultur inte finns har man också fått höra från vänstern. Hade man varit lite mer stolt över svensk kultur, öppen med svensk kultur, så skulle de kunna anamma det lite bättre och kanske identifiera sig med svensk kultur på ett bättre sätt. Jag sa på ett seminarium i Almedalen för 20 år sedan att om inte det finns någon svensk kultur, vad är det i så fall man ska integreras in i? Mm. Om det inte finns något. Hur ska man integrera in i något som inte finns? Hela det intellektuella resonemanget, det filosofiska resonemanget som svensk statsledning har ägnat sig åt i 20 år är rutten. Mm. Den är totalt genomrutten. Totalt oanvändbar. Resonemanget? Men 7-8 partier pratar om integration. Det är så viktigt att integreras i Sverige. Men samtidigt säger man att det finns ingenting. Det finns inget Sverige. Nej, alltså, vad ska man integreras i? Alltså ingenting som de säger håller ihop. Va? Och det vi har ju diskuterat i riksronden, det här med att mångkultur. 7-8 partiledare räcker upp handen och säger att mångkultur är bra. Mm. Och sen när de ska förklara vad mångkultur är, så bevisar de att de inte begriper vad frågan handlar om. Mm. Alltså 7-8 partiledare, högsta ledarna i svensk politik i landet, vet inte vad fan de pratar om. Och det här att Joakim Lamotte frågade ju varför har du
ett annat lands flagga. Mm. Och då, det var ju olika svar. Först såklart var det ju, är du rasist eller? Standardfråga bara om man försöker lyfta Sverige eller svensk kultur på något sätt. Men också, ja, för vi bor i Sverige så därför ska vi hylla ett annat land. Skulle hon utvisas till det landet hon hade flaggan på, skulle hon ha svensk flagga på sig då? Ja. Nej, men det är ju som jag sa, för det har ju blivit det här med att de firar sina ursprung. Det är det de gör. Mm. Så att, det är det som är så anmärkningsvärt. Då. Undrar hur det har uppstått, liksom, just när studentfirande ska bli att man firar sitt ursprung. Jag vet faktiskt inte varifrån det kommer. Men det visar ju hur mycket det betyder för människors identitet, ursprunget. Och kulturens betydelse kulturen och ursprunget, där man kommer ifrån. Ja. Föräldrarnas identitet, var mormor och morfar bodde och så vidare. Allt det där spelar roll för människor. Det är en del, historien är en del av vår identitet. Mm. Och det moderna Sverige har liksom försökt låtsas om att det där är farligt och det är oanständigt och det är mörka krafter. Och det där har liksom ledande intellektuella kört med länge och de gör det fortfarande. Och det är därför de hela tiden, jag kritiserar den här artikeln av, vad heter han, Andreas Johansson Heine häromdagen här. Alltså det är så här vänsterintellektuella eller liberala som, om man går tillbaka 10 år så ser man att de har modifierat sin position. Och varför gör de det? Jo, för att de har fel från början. Ja. De får det aldrig rätt. För att de låtsas som att ursprung och identitet inte spelar någon roll i våra liv. Och de har fel. Ja. Ja, och det jag reagerar på och börja ta avstånd från de här 7-8 partierna är just att det är också så fruktansvärt hycklande. Mm. För man säger ju, det där är gulligt. Med palestinska rötter, de med palestinska rötter eller kurdiska rötter eller vad det nu är, då är det gulligt. Ja, just det. Men om en svensk student gör det, då är det rasism. Mm. Alltså det är så fruktansvärt hycklande och så fruktansvärt självutplånande att ha den attityden. Och ett politiskt ledarskap i ett land måste faktiskt se vidare än till enskilda lagar eller budgetposter. Utan man måste se vad skapar vi för ton och klimat i landet på ett övergripande sätt. Och vilka ger vi människorna hur de ska förhålla sig till saker och ting. Men det har man gjort. För det har ju varit jävla tjatande om tonläge. Och anständighet och tonläge. Men man har ju inte tänkt som du gör, utan man har ju tänkt precis tvärtom. Ja, det är det. Så viktigt att vi pratar väl om invandring. Och att det är så viktigt att vi är självutplånande. Ja, visst då. För det är självhävdelsen. Ja. Det här är vårt land. Mm. Det är vår kultur som ska dominera här. Vilket jag kan säga när som helst, hur som helst om Sverige. Sverige ska vara svenskt. Och det är ju det som är så orättfärdigt. Mm, precis. Och det är därför vi hamnar i den här situationen. Ja, och problemen har ju bara börjat. Och alltså jag förstår inte att de är så ruttna i sitt tänkande. Att de inte inser. Om man accepterar att palestinier och kurder kan tycka om sin kultur, om man tycker det är gulligt och fint och vackert, varför ska inte vi i Sverige få tycka att vår kultur är fin och vacker? Ja, men då svarar de nu, så, ja, men det får man ju visst det. Nej, det får man ju inte. Titta ju där, det finns ju inga svenska flaggor på alltså studenter. Men där finns svenska ungdomar. Men alltså jag menar bara det att om man, de kommer att säga, jo men det får man visst det. Men då ska vi svara så här, jo men i grund och botten så har de agerat som om man inte får det. Mm. Eftersom det har varit farligt och förbjudet att lyfta fram det svenska. Precis, ja, men bara det där lilla klippet. Nu hörde inte jag så mycket av vad de sa, men du sa att om man säger att om man frågar varför man inte har en svensk flagga, då blir svaret, är du rasist? Ja. Och det är ju förtrycket av det svenska kommer. Det är ett enormt mentalt förtryck i all svensk offentlighet mot det svenska. Det ska förtryckas, förnedras, förringas, smutskastas, hånas. Medan andra kulturer är fina. Och jag tycker det är märkligt eftersom vi lever, i alla fall de som är liberaler, de vill ju ändå hävda upplysningstraditionen i västvärlden. Ja. Och då borde man ju titta på det här objektivt och se då att olika kulturer är olika, men de är ju kulturer. Och som kulturer kan man betrakta dem antingen som en tillgång eller som en belastning. Och då blir det hycklande att säga att vissa kulturer, som dessutom har lyckats fruktansvärt illa, de håller ju fortfarande på att döda varandra, Hamas och PLO och alla de här. Alltså det är fortfarande ren kaos. Men vi har haft 200 år av oerhört bra utveckling i Sverige. Varför ska inte vi få kunna tycka om våran kultur? Jo, men då kommer de säga, men vilken kultur? Svensk kultur är inte svensk. Och då ger man och då kommer de med, majstången är inte från Sverige, köttbullar är turkiska och det här med grodorna, det kommer från Tyskland eller vad de säger. Och så
fortsätter som det så här. Palestinsk och kurdisk kultur också är en blandning av det som har hänt i tiden i den regionen där de har levt. Va? Det återigen, det är bara ett sätt att håna och förnedra och förtrycka det som är det svenska. Va? Och det där måste... det finns ju en institution i Sverige som har börjat ta itu med det. Och det är riksdagen. Ja. Den av svenska folket valda institutionen. Där har man givit Sverigedemokraterna över 20% av rösterna. Alltså näst största partiet. Och det beror ju på detta. Att i svenska folket finns det en förståelse för det här. Att vi måste faktiskt kunna värna det som är våra traditioner. Våra morföräldrars och tidigare generationers traditioner. Den är inte smutsig. Nej. Utan den är vacker och fin och ska värnas. Ja, och det innebär det svårare kanske också, eller en av svårigheterna, det är det att värna det egna, det innebär ju också att man måste sätta gränser mot andra. Ja. För det kan ju inte vara så, för att som jag sa förut, även liberaler och vänsterpartister skulle säga, du får väl fira Sverige hur mycket du vill, vad gnäller du över? Problemet man upplever är ju det att Sverige inte är svenskt längre på samma sätt. Nej. Om det ska förbli det, då måste man sätta gränser mot andra. Det får inte komma många som helst. Och förklara då, det är fortfarande pedagogiskt uppgift att förklara för dels för intelligenta, intellektuella människor, men även för svenska folket. Vi har rätt att sätta gränser. Mm. Alla andra gör det. Mm. Vi är i Sverige ett av 195 länder på jorden. Mm. De flesta andra sätter gränser. En del har gjort som Sverige ungefär, England och sådär, men de flesta andra gör inte det. Ja, så det är liksom det, man gör bara som alla andra. Och jag förstår inte varför det är så himla tabubelagt, för som du säger, de flesta länder så sätter de stopp. Ja, visst. Varför är det så stor grej att man vill bevara kulturen i ett land? Ja. Nej, det är det som är obegripligt hur vi har hamnat här. Ja. Och varför så många, liksom alla etablissemang, utom riksdagen, alla etablissemang, alla myndigheter, alla storföretag, alla universitet, alla vill utrota det svenska och tycker då de här andra kulturerna är det som ska lyftas fram. Mm. Och det är oerhört märkligt att vi har hamnat här. Och även om de skulle reagera på att man säger utrota det svenska, det vill vi inte alls, det var det för dumheter, så är det så att i sitt handlande så agerar de som att de indirekt accepterar att vi är grund och botten likgiltiga för det svenska. Precis. Det är det som är problemet. Ja. När har Svenska Akademin uttalat sig om de problem som den svenska kulturen står för i Sverige? Aldrig. Det var för engelskan. Engelskans inflytande på svenska språket, det har de reagerat på. Ja, just det, att man hade engelska som undervisningsspråk på gymnasiet, det har de skrivit om. Och då var det så viktigt att värna det svenska. Men att hälften av alla ungdomar i våra storstäder inte pratar svenska hemma, det är inga problem för Svenska Akademin, som tillsattes av en nationalistisk kung för att värna och odla vår svenska språk och vår svenska kultur. Visst, nu sitter de där som parasiter och utnyttjar de här liksom institutionen som Gustav III skapade i svensk nationalistisk anda. Men själva är de inte nationalister. Nej, nej. Det är bara fult. Ja, det är allting annat. Men det går bra att sitta där. Mm. Det går jättebra att sitta i Svenska Akademin. Mm. Visst? Ja. Det känns det här med studentfirande är ju sån där svensk tradition. Mm. Gå gärna in och titta på, googla liksom svenska studentfirande 1960 och tidigare. Ja, var det ju man reciterade gamla poeter? Ja, jag såg en bild på någon ung student där som stod framför en staty av Esaias Tegnér, 1800-talspoeten som skrev en dikt som heter Svea, som var en väldigt nationalistisk dikt och efter Finlandskrisen där runt början av 1800-talet. Gamla Svea, vi ska stå upp för vårt gamla land och sådana grejer. Mm. Just det var 60-talet det. Ja, det var 1960-talet. Innan 68. Ja, det var inget Fakt Sweden i alla fall. Nej. Eller den nya dikten. Ja, precis, det är den nya dikten. Ja, ni där hemma får gärna skriva hur ni minns era studentfiranden. Mm. Om det var så här. Var det var tidigare väldigt socialt segregerat i Sverige, så att arbetarklassen tog inte studenter. Men det där ändrades ju under 60-, 70-, 80-talen. Mm. Så att, det har ju gått utbildningsinflation också. Mm. Måste alla ta studenten? Liksom, är det verkligen så nödvändigt? Men det är ett annat ämne. Ja, det är det. Mm. Förlåt, jag avbröt dig. Ja, det är ingen fara, det är ingen fara. Det är väldigt intressant. Så... Ja, nej, men det är inte så att alla svenskar tog studenten för. Nej. För så var det inte. Nej. Utan det var liksom de välbärgade som tog studenten. Mm. Intressant. Ja.
Vi hoppar till nästa nyhet. Och då är det Moderata Borås tidning publicerade en gästledare av TV-polisen Nadim Ghazale, vår favorit. Ja, just det. Nadim Ghazale, kriminaliteten upphör inte av hårda straff. Den som tror att det går att straffa bort ett problem hänfaller åt en förrädisk tanke och kommer bli mycket besviken. Ja. Ja, vad ska man säga? Det går lite som på repeat. Det bara fortsätter. Bara, nej, men socioekonomiska problem, sociala insatser. Ja. Vad då? När de hamrar in en lögn om och om igen. En stor jävla fet lögn som orsakat att vi är där vi är. Och den vill man fortsätta driva. Bra sagt. Ja, nej, men ska man vara rättvis så säger de i början att det har en funktion då att låsa in människor. Men det ska vara en del av brottsbekämpningen, inte den enda, skriver han. Och sen kommer han tillbaka till det här som vi redan har kört då i 50 år, förebyggande och kriminalitetens rötter är djupa, starka, orsakerna är så komplexa att det är förståeligt att alla inte har förmågan eller orken att sätta sig in i dem. Det är nämligen så att han förstår då att vanliga människor inte riktigt klarar av att förstå hur komplext det är att förklara kriminaliteten. Fördelen med att vara vanliga människor som inte har studerat, det är att man tänker enkelt. Före massinvandringen från Afrika och Mellanöstern hade vi ingen gängkriminalitet. Efter massinvandringen fick vi det. Och de som ägnar sig åt den kommer därifrån. Går det att dra en slutsats av det? Måste man vara professor för att dra en slutsats av det? Eller? Är det komplext alltihopa? Hade vi haft en professor här hade han säkert sagt ja, men det finns fler faktorer. Ja, men de är irrelevanta i sammanhanget. Nej, och Brå har ju bevisat att det finns inga socioekonomiska orsaker. De finns inte. Nej, de finns ju indirekt kan man säga. Nej, alltså, det man visar på det är att man tar hänsyn till... alltså, de här grupperna är ju tre gånger över så vanliga i brott. Vissa invandrargrupper. Vissa, just från de regioner du nämnde. Ja, just det. Är tre gånger så vanliga i brott, våldsbrott. Men tar man hänsyn till kön och ålder, för det är ju mest män och yngre män, och de är ju överrepresenterade där. Tar man bort den överrepresentation, då är det ändå dubbelt så mycket våldsbrottslighet i de här grupperna. Tar man sen hänsyn till utbildning, inkomst, bostadsort och en fjärde är det tror jag till som Brå tittar på. Det sker ingen förändring. Nej. Det är fortfarande nära dubbelt så stor överrepresentation. Så det här socioekonomiska, det är bara trams. Det finns inte. Det finns inget sånt skäl. Det stämmer nog till viss del, eller till stor del. Absolut. Men jag ska börja tänka så här, att det är socioekonomiska i den mån det ligger någonting i det. Det är bara en del av problemet. För det har ju förvärrats av invandringen. Så att det är i alla fall invandringen som har skapat de här utsatta områdena. Det blir återigen det här att man hoppar över den här grundläggande orsaken utan vilken vi icke hade haft de här problemen på samma sätt. Vi hade ju sociala problem innan invandringen, men inte på samma sätt. Så då är vi tillbaka till det att jag tror, och det Brå säger är att vi vet inte varför den här överrepresentationen finns. De väljer spela dumma. Ja, det är inte socioekonomi. Det är alltså inte att vissa grupper har sämre tillgång till pengar i plånboken. Det har man inte längre, men har mindre pengar i hushållet. Det är inte ett skäl. Det säger Brå och visar Brå med sin statistik. Men sen så säger de, men vi vet inte vad den här representationen beror på. Och då är vi tillbaka till det. Ja, men den är ju kulturell. Ja, vi är tillbaka till den förra frågan. Och det är ju det då den svenska etablissemanget vägrar att acceptera, att kultur har betydelse. Men jag tänker, jag är ännu mer radikal än dig där, Dick. Jag tänker att, för som man sa, det är så komplext och det är så svårt. Och säger man då att det är kulturellt, vilket är rätt, då blir man lite mer specifik. Men man kan göra det ännu enklare. Utan invandring från de här länderna hade vi uppenbarligen inte haft de här problemen. Det räcker. Och det räcker, för att agera. Stoppa invandringen. Och försöka initiera återvandring och sätta in action mot de här grupperna. Sen om det är kulturellt, om det är socioekonomiskt. Alltså, vem bryr sig? Det är ett sätt att se det i alla fall. För mig är det ganska enkelt att titta, till exempel jämföra Sverige med Polen. Polen har inte haft invandring. Inte lika stor i alla fall. Och inte samma typ av invandring. Medan Sverige har tagit emot väldigt många. Tittar vi på Socialdemokraterna som säger att vi måste ha fler fritidsgårdar, fler sociala insatser, för det är socioekonomiska faktorer. Och speciellt nu när det är svårt ekonomiskt att kriminaliteten ökar. Men
det är också lika svårt ekonomiskt i Polen just nu. Inflationen är också hög. Kriminaliteten har ökat, men vilken typ av kriminalitet? Stölder i matbutiker för att människor är hungriga. Här säger de att ungdomar, hungriga magar, hamnar in i kriminaliteten. Då leder det till att man stjäl i butiken för att man är hungrig, inte och skjuter. Sen är det väl, så jag är inte så säker på att de har det så dåligt i de här områdena alla gånger. För det man mäter, det är ju den här liksom, registrerade inkomsten. Man mäter ju inte inkomster av kriminalitet, men för sig det blir cirkelargument. Men alltså, svartarbete, liksom hur mycket man dealar och säljer på blocket med bilar och så vidare. Allt det där ingår ju inte i de här uppgifterna. Nej, det är så stora Audis som kör omkring i, så det är... Hur dålig ekonomi man har då? Ja, visst. Så att det där, jag tror inte på det där med att man skulle ha det så mycket sämre i Sverige för att man är invandrare. Det finns många svenskar som har ganska svårt. Nej, och också det här han pratar om då, att det är mera förebyggande insatser. Men det, de har ju visat sig vara meningslösa, eller de är kanske till och med kontraproduktiva. Ja, för att skolor, och det har ju till exempel Tidning Kvartal gjorde en väldigt bra serie artiklar om skol. Tilldelningen av resurser till skolorna. Mm. Och då visar det sig att skolor som Rinkeby då i ett utsatt område har 3 gånger så mycket pengar per elev som en skola i ett ordnat område. Men där människor inte begår brott. 3 gånger så mycket redan. Och då pratar väldigt många partier, nu är de inte 7 av 8, men i alla fall oppositionen pratar hela tiden om att det ska vara mer resurser, men de har redan 3 gånger så mycket. Varför ska man belöna, alltså det här är återigen sån här, jag tycker att det intellektuella nivån är rutten. Alltså har man redan tilldelat 3 gånger så mycket pengar till utsatta områden och det visar sig att kriminaliteten bara ökar. Varför ska man då fortsätta att ytterligare öka tilldelningen av skattepengar till kriminella områden? Varför? Mm. Alltså det är helt sjukt. Man ska väl stoppa tilldelningen av pengar. Se till att belöna de som är hederliga och skötsamma. Skapa incitament som gör att människor känner att det är någon mening med att göra en samhällsinsats. Mm. Alltså så var det ju fram till 68. Liksom. Då var det att man hade en vilja och folkrörelsernas betydelse har varit stor i Sverige med frivilligt arbete. Alltså människor har frivilligt ställt upp i föreningslivet för att göra samhällsinsatser. Det är därför vi har föreningslivet som nu korrumperas totalt. Ju. Men det är liksom den andan som man måste få tillbaka. Så då är det en moralisk diskussion. Och det är också väldigt svårt i Sverige att föra en moralisk diskussion. Ja, jag tror att det är mest en demografisk diskussion. Men inte bara, det spelar ju roll det där som du säger. Men han skriver så här alltså. För att effektivt och långsiktigt bekämpa brottslighet måste vi också vända oss till förebyggande åtgärder, som om det skulle vara något nytt. Ja. Både med fokus och pengar. Lika mycket investeringar i utbildning, samhällsutveckling och sociala program och så vidare avgörande för att minska incitamenten för att begå brott. Slutcitat. Häromkvällen så hade jag 2 killar från Eskilstuna på mitt program Kvällspasset. Mika Strömberg och Adam Martinen. Och Mika Strömberg berättade där, han sitter ju i kommunfullmäktige i Eskilstuna, att alla pengar då som går, eller alla, men mycket pengar som går via den här kultur- och fritidsnämnden där man då satsar på olika projekt för ungdomar, de går nästan uteslutande till vad han kallade för prioriterade områden. Inte utsatta områden, prioriterade områden. Och det är ju då de så kallade utsatta områden. Kommunens resurser som ska vara då till fritidsaktiviteter och åtgärdsprogram, de går bara dit. Mm. Ändå fortsätter skjutningarna. Ja, men det är självklart. Mm. Men alltså... Och så sitter de och kräver mer pengar. Ja, nej, men det är det jag menar. Det är omoraliskt. Incitamentet är, begå mer brott, då får du mer skattepengar. Ja, det är ja, logiken det. I Sverige idag. Ja, skjut, härja, skapa otrygghet, hota bibliotekarier och kommunanställda. Då får ni ännu fler miljarder. Ja. Det är incitamentstrukturen i svensk politik idag. Mm. Ja, det finns bara en sak till innan vi lämnar ämnet. Och det är ju det att Nadim Ghazale då... jag tror han var från Libanon då. Han är i alla fall från Mellanöstern. Jag vill inte bara peka ut honom här, men man ser ett mönster hos så att säga, invandrare då, som har integrerats och som deltar i debatten. Det finns aldrig ett ord av självkritik. Nej, just det. Mm. Jag menar, om det är så att vi har den här kraftiga överrepresentationen av i kriminalitet och andra sociala beteenden, bidragsfusk av människor från Mellanöstern och Afrika, varför hör man aldrig någon självkritik?
Inte av de här officiella. Nej. Jag träffar ju på en hel del. Och de som arbetar och sliter, de är fruktansvärt trötta på just de här rösterna. Okej, okay. Ja, de vill jobba. Och de har ju känt igen sig väldigt mycket i det Jimmie Åkesson sa. Mm. Där att i Sverige bygger vi bilar, vi bränner dem inte. Nej. Och där finns ju, nu har det inte varit så mycket bilbränder på sista tiden kanske, men förut var det ju alltid det under sommarhalvåret. Ja, alltså, väldigt många utav de som har kommit hit för att arbeta och verkligen tar Sverige på allvar, de vill ju vara produktiva och bidra till det samhälle man flyttar till. Men de har ingen röst i makten. Det vi debatterar mot, det kan man ju säga också eftersom vi har varit rätt hårda här nu, att det är just mot de som företräder den här linjen. Jo, men inte mot de som jobbar ute och sliter i vardagen. Nej, men man ska heller inte hamna i det där att egentligen finns det inga problem, utan det är bara en liten minoritet av kriminella och några intellektuella, för då är det som att då kan vi lösa problemet. Det är ju med att titta vilken stad du vill i Sverige, där du har en tillräckligt stor mängd befolkning från de här områdena, så har de här problemen. Och det är liksom inte bara Nadim Ghazalis problem. Nej, är fel, utan det, men jag tycker ändå att det finns mycket här som vi ska ta med oss, men framförallt det som jag ville lyfta fram, alltså aldrig självkritik, utan istället då att vi ska fortsätta betala. Han vill att skattebetalarna ska fortsätta betala. Det är ingenting om svensk rasism i den här artikeln, som tur är. Men det har man ju hört tidigare, många från människorna med de här ursprunget. De kommer alltså till Sverige. De representerar en befolkningsgrupp som statistiskt sett uppför sig ganska illa. Mm. Otacksamt på många sätt. Många av dem, inte alla. Nej. Ändå har de mage att klaga på vår rasism. Mm. Det är ganska oförskämt. Och internationella studier visar ju att ett av de minst rasistiska länderna i världen är Sverige. Ja. Men det är ju bara för att få mer pengar. Ja, det är den här kontroversiella filosofin som ligger i botten. Ja, men flytta härifrån. Mm. Om det är så jävla farligt. Precis, men då måste vi kanske inte har lust att betala längre för fler förebyggande åtgärder. Precis, men då är det ett ögonblick bara. Så då kanske det finns något annat land där ute i världen där människor vill betala mer för förebyggande åtgärder. Mm. Eftersom vi inte ville. Precis, men varsågod och flytta dit. Precis, men majoriteten ännu i svenska folket röstar på partier som går på den linjen som Ghazali säger. Vi ska prata om SCB:s så länge svenska folket ställer upp på att bli utnyttjade på det här sättet, så kommer det att fortsätta. Och det är ju, incitamentstrukturen är ju självklar att om svenskar hela tiden skickar iväg mer miljarder ju mer brott som begås, så självklart kommer man att öka brottsligheten. Ja. Mm. Titta på ABF och Botkyrka. Det är miljarder som bara går in i kriminalitet, och det som är förebyggande insatser är ju egentligen ännu mer pengar till kriminella. Ja, det blir ju då indirekt. Ja, visst. Ja, nej, indirekt. Alltså, egentligen, ingen tvingar dem att bo i Sverige. Nej. Ingen tvingar dem att bo här. Mm. Alltså, även om vi säger nu en del kanske som har kommit hit under flyktingkrisen och sökt sig just i Sverige. De har sökt sig mestadels just i Sverige för att här får man bidrag, gratis lägenhet. Det är jättemånga som jag kommer fly till Sverige, jag kommer få pengar, hus och kommer gå på konserter hela tiden. Ingen tvingar dem att vara här. Passar inte svensk system, passar inte svenska värderingar, hur det fungerar här. Flytta hem, flytta till ett annat land. Testa lyckan någon annanstans. Ingen tvingar dem att vara här. Precis. Och när majoritet av det politiska etablissemanget säger så, då kan vi se en förändring. Ja. För då blir det tydligt för de här människorna. Det lönar sig inte att hålla på här och bråka längre. Vi är inte där än riktigt. Nej. Och jag är trött. Men vi kommer hamna där. För vi som har på med det några år, det är ju så att vi får alltid rätt. I det bästa. Så att det är bara att vänta. I princip. Just det, om 5-10 år då kommer liksom Johansson, Heine och andra fina liberala. Det vi har sagt idag, jag kommer säga om 5 år. Då för de har ju fel analys i grunden. Beviset på det är ju alla problem vi har nu i Sverige. De bevisar att de har fel. Jag är i alla fall ganska trött på hela den här övertygelsen att man måste ta hand om dem. Mm. Vem tar hand om svenskar? Mm. Exakt. Exakt, alla äldre som får dålig äldreomsorg. Alla handikappare som inte får tillräckligt med service. Precis. Nej. Vi hoppar till nästa nyheten. Och Statistiska centralbyrån har släppt en ny partiundersökning. Och Socialdemokraterna är enda partiet som ökar. Medan Centerpartiet och Kristdemokraterna tokrasar. Här har vi
resultatet. Och då är det alltså jämfört med tidigare mätning i november 2022. Och vet vi när mätningen är gjord, den här? Eller är det under en månad? Har du förut här gjorde de mätningen i april, men de har ju snabbat upp det där, tror jag. Så att, det är nog maj som frågorna är ställda. Ja, just det. Precis. Ja, den släpptes ju idag. Så då de har haft lång handläggningstid. Det är ju statligt. Så att. Ja, men varför ser det ut så här? Jo, alltså man ska komma ihåg det att Socialdemokraterna för ett år sedan då, i maj 22, alltså inför valet, då hade Socialdemokraterna betydligt mycket högre stöd i SCB, just 33,5%, eller 33,3. Ja, men alltså, högre? Men vad säger du? Alltså inför maj förra året, alltså inför valet, då låg de på 33,3%, och det var alltså klart över vad andra mätningar visade. Så, och det finns tillbaks i många år tillbaka, så SCB har alltid sossarna väldigt högt. Det är den första reservationen. Mm. Så om man tänker det, de hade 33,3 inför valet där de fick 30. Ja, men du har 38. Ja, just det. Precis. Men man kan ta bort 3%. Okay. och det som gör det ännu mer i den riktningen, det är att Sverigedemokraterna för ett år sedan då i maj låg på 17%. Mm. Och nu är det 18. Och nu är det 18. Mm. Så att, och partiet fick ju 20,5. Så här, på Sverigedemokraterna borde man lägga på 3%. Mm. Om man tittar på hur SCB har tidigare förhållit sig till den verkliga opinionen som ju bara mäts i val. Mm. Så att man ska ta det här med en nypa salt. Men sossarna har ju gått upp, men det gör ju det att småpartierna har minskat ju. Ja, det finns ju många intressanta effekter med småpartierna. Dels då brukar man ju prata mycket om nu att de får stödröster när det är valen, när det är val. Ja. Sen kan jag också tänka mig att när det inte är valrörelse, då får ju inte de här småpartierna lika mycket uppmärksamhet. Mm. Så då är det inte lika intressant längre att liksom titta på vad Miljöpartiet och Liberalerna tycker och tänker, utan nej, men då tar man något av de där stora partierna. Magda har ju varit ganska närvarande i media till exempel. Mm. Så att det kan vara det också. Sen när vi närmar oss valen, då kommer stora partierna börja sjunka ner. Och småpartierna klättrar upp igen, kanske. Ja, och jag tror också att det är så att man vill ge regeringen en liten känga. De som har svarat här. Att säga att man ska rösta på Socialdemokraterna är ju att ge regeringssidan en känga på att det inte har hänt så mycket. Jag tror det ligger en del i det också, att man vill se mer resultat. Och det brukar vara så under en mandatperiod att den regering som tillsätts efter ett val, den vippar året efter valet. Ja, just det. Det är inte speciellt oroväckande det här. Nej, exakt. Jag tycker utifrån hur det skulle kunna vara så är det rätt Sverigedemokraterna fick ju 20% i valet cirka, och det var ju ändå toppen av en formkurva. Liksom. För det fanns ju inte så mycket valrörelsen som tydde på att det skulle bli sista veckorna kanske. Då. Mm. Men man verkar ju ligga stabilt på 17-18% av stabila väljare. Och det är ju liksom en bra grund för att bygga vidare sen när man i valrörelse kanske ska försöka toppa och sakta men säkert eventuellt öka dem. Precis. Jo, för just det, Sverigedemokraterna låg på 17,1 i maj 2020. Ja, det är stabilt. Så det är stabilt, och det har vi ju tittat på när det gäller Valu var det. Vi har gjort inslag om Valu som har kommit med slutrapport. Då visar det ju sig att av småpartierna så är det ju hälften som bestämmer sig sent i valrörelsen på rösta på dem. Och det gör ju att jag tror att det är många som inte är så intresserade av politik. De tackar nej och svarar när SCB ringer. Ja. Och de är ju de som kanske avgör valet. De som är inte så där jätteintresserade av politik. Och då är det ju valrörelsen som avgör, inte nu, va? Nej, visst. Men jag tycker det är så problematiskt, för att under valrörelsen så låter ju allting så superbra från alla. Och tittar man till exempel nu, man ser ju tydligt att människor försöker kanske typ bestraffa regeringen och går till Socialdemokraterna. Men jag blir så irriterad. Har de glömt vem som har styrt senaste 8 åren? Har de glömt det? Och helt plötsligt nu ska man gå tillbaka eftersom man börjar lyssna på vad Magdalena Andersson säger i media och hur fina saker hon lovar, men samtidigt man skulle inte behöva lova dessa saker om de inte hade styrt de senaste 8 åren. Inte i lika stor utsträckning i alla fall. Såklart problemen har börjat längre tid tillbaka. Ja. Mm. Men de har gjort bara allting värre. Precis som de säger nu att men vi måste satsa på ännu fler fritidsgårdar och sociala insatser. Vi skulle inte behöva göra det
om de inte hade styrt och bara gjort det värre under de senaste 8 år. Mm, ja, men, ja, jag tänker att visst, det är så där tänker man om man är högersinnad och sådär. Men jag tänker att den här regeringen som vi har, det är ändå en regering som bygger på 3 partier. Om vi räknar bort Sverigedemokraterna som faktiskt gick bakåt i valet. Mm. Det är anmärkningsvärt. Alltså det är ganska, de ligger ganska svagt. Liksom. Ingen av dem har någon sån här, eller hade i valet någon sån här framgångsvåg. Och som jag sa vid någon annat tillfälle här på Riks, kanske på morgongänget. Alltså är det någon som kan identifiera en viktig fråga med den här regeringen? Alltså är det, så man, vet man att de vill någonting? Alltså vi har ju tidavtalet, och säger man tidavtalet och då tänker man på kriminalitet, invandring och eventuellt kärnkraft. Mm. Men det är ju frågor som Sverigedemokraterna har drivit på. Man identifierar dem gärna med Sverigedemokraterna. Men vad identifierar man med Kristdemokraterna? Vad vill Ebba Busch? Mm. Fråga inte sådana frågor. Men, vad vill Moderaterna? Vad kommer man minnas efter de här 4 åren och förknippa med Moderaterna? Reinfeldt-regeringen, det var ju jobbskatteavdragen. Och det var ju någonting bra. Och jag har sagt här, jag vet inte om några moderater tittar på det här programmet. De måste bli bättre på att förklara för vanliga människor vad de har att tjäna. Vanliga människor på deras politik. Men jag tror att det kan vara så här att de här frågorna som ju då i och för sig Sverigedemokraterna har drivit, och det är ju Sverigedemokraternas krav som finns i Tidöavtalet. Ja, det är ju för att garantera att man skulle rösta på Kristersson som statsminister, att det var tydligt att den här politiken skulle... Men jag tycker att om de utför det uppdraget bra, ja, då kommer hela regeringssidan att gå fram. Ja. För det här är det akuta problemet Sverige har idag. Mm. Det är det som nämns i det här Tidöavtalet. Visa regeringen handlingskraft och se till att få ordning på de här sakerna. I alla fall en tydlig förbättring även för den väljare som inte är särskilt politiskt intresserad, upplever att nu har det blivit bättre på de här områdena. Då tror jag att man blir omvald, även om man inte har några visioner och sånt. För just, jag tycker inte det är tid för visioner och stora ord i politiken nu. Det är att lösa de problem vi har. Det är det viktiga idag. Alltså den här mandatperioden kommer gå ut på att släcka bränder. Ja. Nej, problemet är att det går så fort mandatperioden där. Och jag tänker att 2 saker är det du säger. Dels om man kan peka på att vi har genomfört tidavtalet. Ja. Det var det vi gick på val på. Nu så har vi hunnit med, får man hoppas då innan nästa val, strama åt invandringen, höja straffen och så vidare. Det är bra. Det finns en dimension till. Har det hunnit bli några effekter? Mm. Kommer människor kunna se i sin vardag att det har blivit några effekter av det? Mm. Och där gäller det också att man helst ska kunna se det. Mm. Och då måste till exempel kanske polisen få börja jobba på ett annat sätt. Alltså hårdare tag mot kriminaliteten. Och det räcker inte med att säga, jo men vi har fördubblat straffen. Om det fortsätter att skjutas lika mycket nej, i alla fall. Nej, precis. Det är liksom, utan det är där så måste man tänka lite längre. Människor måste kunna se skillnad. Mm, precis. Och där kommer vi tillbaka till det vi har pratat om tidigare här. Det handlar också om moral. Till exempel måste ju då polisen få en bättre moral i sitt arbete. Att känna att de har stöd av politiken att vidta åtgärder. För att nu har man ju haft den här flumpolitiken länge, och att kasta om i en organisation som håller på med tvångsåtgärder och sånt, det är en tung och stor sak som handlar väldigt mycket om människors attityder och mentalitet. Ja, och här måste man då ha en polisledning som klarar av att diskutera och föra ut och förankra och fördjupa och den här förmågan i polisen att till exempel då det dyker hela tiden upp filmer där polisen backar gentemot kriminella. Det måste bli ett slut på det. Polisen måste omedelbart agera när de utmanas av kriminella på gatan. De måste tala om vem det är som är ordningsmakt i det här landet. Ja, men då måste de ju få känna att de har politikerna i ryggen. Ja, exakt. Det ser vi ju nu ändå, att det finns en tendens hos regeringen, kristdemokrater, liberaler och moderater, att vara rädda. De är ju ängsliga liksom, och ängsliga för att göra snabba och rejäla förändringar. Och är det så att de börjar sjunka ännu mer i opinionsmätningarna, då kanske de blir ännu mer ängsliga. De kanske tappar självförtroende. Så att det där är oroväckande alltså. Ja. Och här sätter jag stopp. För vi ska titta på en till statistik. För det är faktiskt väldigt intressant om SCB har gjort en könsfördelad statistik. Hur skulle det se ut om det var män eller kvinnor som röstade? Och K-kvinnor är män. Vänta.
Det vänstra är väl kvinnor då? K. Precis, precis. Mm. Och tittar man, det som är intressanta med det här, hade bara kvinnor röstat så skulle Socialdemokraterna och Vänsterpartiet ha ganska stark majoritet. Skulle män, bara män rösta, då är det Sverigedemokraterna, Moderaterna och KD som skulle ha majoritet. Precis. Tror jag nästan. Ja, det är så. Ja. Så att det, nej, men det framkommer i de flesta mätningar som bryter ner det på det här sättet att det är så. Jag försökte fundera på vad det beror på att kvinnor och män ser så olika. För det här har vi den största polariseringen. Mm. Förut var det ju arbetarklass och överklass och medelklass som delade in befolkningen och röstade på olika partier. Men nu är det väldigt mycket skillnad mellan könen. Och jag kan inte komma på vad orsaken är. Jag har försökt att diskutera det i samtidigt nu. Mm. Men jag får liksom inga svar. Alla säger att det där är en för känslig fråga. Det kan man inte skriva offentligt vad man tycker. Det går inte. Nej, visst. Den här frågan är ännu känsligare än invandringsfrågan. Ja, det har blivit det. Ja, det är faktiskt det. Men du sa att det förr i tiden var det mer klasskamp. Det kanske också är en slags klasskamp. Mellan kvinnor och män. Könskamp. Ja, men det är könskamp men också klasskamp. Liksom. Men kvinnor och män, för det som förut in, då var det skillnad mellan arbetsgivare och arbetstagare. Ja. Det kanske kvinnor och män jobbar med olika saker idag. Ja, men vi har liksom, vilka är chefer i offentlig sektor? Mm. Jo, det är det män eller? Nej, det är kvinnor. Ja. Men varför tänker de så olika? Alltså, ja, du menar att de har olika kvinnorna, materiella intressen? Ja, kvinnorna har ett intresse av att göra offentlig sektor stor. Ja, kanske. Ja. De sitter där. Det kanske är en dimension som finns med. Sen så finns en annan dimension är att man påstår då att när rösträtten infördes för kvinnor så röstade på 20-talet tidigt så röstade de mer höger konservativt än vad männen gjorde i arbetarklassen. Och att kvinnor då skulle vara mer konservativt lagda. Om det stämmer, jag har ingen forskning eller siffror, då skulle det kunna stämma även idag. För idag så är det högern som vill förnya och förändra. Ja, just det. Mera kvinnor tycker det är lite läskigt med förändringar och det är bäst att göra som vi alltid har gjort. Om det stämmer, jag vet inte. Men en del brukar, eller framför det som en teori så att säga. Jo, men att det är läskigt med förändringar, vad har de tidigare regeringar gjort? Ja, förändrats Sverige en del? Har tryggheten förändrats? Ja. Ja. Sverige har ju förändrats väldigt mycket. Och då, jag vet inte om det där håller. För att Sverige har ju förändrats. Och är man mot förändring, då borde man ju vara mot de partier som har orsakat den här förändringen. Ju. Ja. Men då stödjer man de partierna som har gjort det här och inte har några lösningar. Nej, fast det har nog varit... Ja, jag förstår. Det kanske ligger något i det. Men den här förändringen har ju skett under parollen att Sverige ska alltid vara Sverige. För Sverige, vi har alltid varit öppna och välkomnande. Och Mona Sahlin sa ju att det handlar om vilket Sverige vi ska ha. Alltså, ja, just det, och det är liksom, image, det här, det här som är det riktiga Sverige. Och Sverigedemokraterna, de står för någonting annat. Det är inte Sverige på riktigt, säger Magdalena Andersson, du tror ungefär. Mm. Så att det kanske är så också, jag vet inte. Just det, det är en imagefråga och så sen så agerar man. Men det är också en sån där sak som jag går igång på. Det, för jag tycker det ytterligare är ett hyckleri. Om man verbalt och i debatt så hävdar, jag är så god och jag är öppen och jag är tolerant. Och så sen då... som en del exempelvis då, det är inte bara sossar då, utan Reinfeldts rådgivarkrets sen när man slutar flyttar till det mest homogena kommunen i landet va? Alltså det sånt där måste ju människor se igenom. Det kan ju inte hålla att bara hålla på med image drabbel som man sen inte lever efter. Jag hittar inte ordet. Nej, det... Jag kanske kan hjälpa till. Jättebra. Provocerande, ett annat ord för det. Det är någonting sånt. Ja, men jag tänker att vi sätter stopp där. Vi har andra program att spela in och det var lite längre morgongäng idag. Men för att sammanfatta. Joakim Lamotte besökte studentfirande i Göteborg. Ett traditionellt svenskt studentfirande där man smällare och fyrverkerier också Fuck Sweden, väldigt traditionellt. Nadim Ghazale skrev en ledare i Borås tidning att kriminaliteten upphör inte av hårda straff. Och SCB har släppt en ny partiundersökning som visar att Socialdemokraterna är det enda partiet som ökar medan Kristdemokraterna och Centerpartiet tokrasar. Och det var nyheterna för idag. Hoppas ni orkade hela vägen nästan en timme med vårt morgongäng. Så ses vi på morgongänget imorgon. Hej då!